Ja, jag kan börja. Jag heter Henrik, jag är kommunikatör på Riksantikvarieämbetet. Kan ni övriga, Stefan och Nina har vi hört, kan ni övriga presentera er? Vad heter ni och vad jobbar ni med? Hej, jag heter Mattias Strömer och jobbar som utredare på Riksantikvarieämbetet med utställningar framförallt. Jag är kurator i grunden och kommer från konsthållet, vilket kanske kommer att spegla en del av det jag säger och frågar om förmodligen också. Hej, Jesper Selin heter jag. Jobbar på utställningsverkstaden här på Riksantikvarieämbetet. Jag heter David Haskia, jobbar med digital förmedling. Så det kommer nog att bli lite digitala nördfrågor från min sida. Jag ska väl börja och fråga er tre nya i panelen. Bara så här, snabba reflektioner på det ni har hört Stefan och Nina prata om. Vad är det ni tänker på? Vad är de stora frågorna ni satt och funderade på? Oj, de stora frågorna. Tänk på de små frågorna. Ja, men jag fastnar rätt mycket för det här för själva upplevelsen. Hur man får, ja, jag är dykare och har dykt själv mycket. Och man kommer ihåg även när man var barn, när man snorklade och sådär. Att man har ofta det här ovanifrån perspektivet liksom. Simma så här och titta neråt på allting. Och nu blir ju projektionen där under ytan och allting. Det blir ju framifrån. Alltså sådär, hur man ska... Eller, du vet, man börjar grubbla så här, hur ska man kunna få den upplevelsen att man tittar ner fast man ändå är framifrån, förstår ni? Mm. Tack så mycket för en jätteintressant presentation och jag ser verkligen fram emot att se när det blir klart. En kanske lite mer hovrande och övergripande reflektion från min sida då. Det måste vara en dröm att jobba som ni gör. Det är ju en provkarta på idéer från det museologiska fältet och museumstudiesområdet som ni försöker implementera. Och det som för mig kanske mer, åtminstone idag, sticker ut är ert fokus på publiken. Att det kanske mer är publikvård än föremålsvård egentligen ni jobbar med. Där ni har fått in navigationssystemet, när ni, som ni beskriver, jobbar med kundresan från den första, allra första början, som ju kanske inte ens är när man är gått in i museet utan hört talas om det. Det har ni ju egentligen redan börjat med tills avslutningen. Jag tänker också på en äldre beskrivning kring den förväntan man har på ett museum. Alltså vad är det man vill ha ut av besöket egentligen innan? Att ni försöker att orkestrera besöket. Så, det tycker jag särskilt sticker ut utöver det immersiva och upplevelserika naturligtvis. Och jag skulle också gärna vilja nämna att mixen av lärande och upplevelser är väldigt fascinerande att lyssna på. Jag funderar på lite också om våra andra statliga museer hade haft den här möjligheten som maritima museerna har haft. Hur mycket hade era idéer präglat dem? Så, kort kommentar från min sida. Ja, jag håller mig vid min läst kring det digitala. Jag tror min reflektion är väldigt mycket just att det här kom ett väldigt bra projekt för att faktiskt bygga upp den digitala mognaden och kompetensen. Och jag tror att det behövs ett konkret projekt för att bygga upp den typen av kompetens inom en organisation. Att det inte går att göra det i teorin, man måste ha ett drivande case. Men jag tror ändå att det kommer att bli en stor utmaning för er att balansera, vad ska man säga, kompetensberoendet eller att ha mycket utvecklat av externa företag och sen kunna förvalta även de digitala lösningarna efter projektet. Så det kommer jag kanske att ställa en del frågor. Det är ju fritt framfall det här och ställa frågor också. Så då är första frågan, är det någon som har någonting som ni vill fråga på en gång? Hej, jag heter Hanna Larsson, jobbar också på Riksantikvarieämbetet. Jag är nyfiken på hur ni tänker er att bygga in möjligheten till förändringar. Alltså det här är ett väldigt, vad ska man säga, en väldigt helhetsbild, ett väldigt färdigt koncept. Finns det några öppningar för att göra förändringar? Ja, vi pratade lite grann om det på pausen också. Att det här med att bygga om, att inte låta en utställning stå hur länge som helst, utan att det måste finnas en föränderlighet. Och där lutar jag mig tryggt tillbaka och har lyssnat på Matilda som är utställningsproducenten, där vi har pratat om just det här att bara ändra i en monter eller en viss del i en utställning
kanske inte uppmärksammas som att det är en förändring för besökaren. Utan det handlar mer då om att titta på hur ska man kunna förändra i det stora hela i de här fem utställningarna. Och där, vi har inte satt det ännu, men vi pratar då om liksom 3, 5 eller 10 års perspektiv. Och till det första här, om man hittar de tekniska lösningarna på nedervåningen, så den här underytan, den filmprojektionen, det är ju enkelt att utnyttja projektorerna för en helt annan filmprojektion. Så att där kan man ju byta ut. Jag har pratat mycket om, och det så, syntes inte nu i planlösningarna, men det ska gå att använda entrén, café, butiksdelen, och ha en egen ingång in i det här underytan, första rummet, för att kunna hyra ut det rummet. För kanske en champagneprovning. Det är för att jag gillar champagne. Men då skulle de här projektionerna då bara visa champagnebubblor i rummet. Så där kan du ha en ganska stor föränderlighet i ett sånt rum. Resande man, det rummet har vi också pratat om att det skulle gå att stänga av och bygga helt nytt efter 3 eller 5 år när man känner att det är motiverat. Som jag sa, det finns minst 100 till vrak, lika välbevarade som skeppet Vasa. Så att vi har mer att berätta i såna här case som tickar allt det här med att det ska finnas berättelser och föremål och annat. Så att vi har det inräknat. Men det handlar mer om att inte göra de här små förändringarna. Det finns vissa delar där vi ska jobba med aktualiteter uppe på övervåningen. Att om det hittas ett nytt vrak, för det kommer att hittas, då har vi utrymme för att snabbt på kanske 2 månader få in den informationen så att man kan komma till det här museet och få veta det senaste nya. Och sen tänkte jag bara reflektera till det du sa om dykningen, att få den här dykupplevelsen. Vi har haft med oss det väldigt mycket, just den här känslan att få dyka ner och få den här egen upplevelsen av att besöka ett vrak. Och det är just den här problemet med den här tyngdlösheten och den här känslan liksom med hur du avväger dig när du besöker en lämning, som är ganska svår att få i utställningsrummen. Men jag ska ta med mig det för den här första projektionen. För det du kan göra är att du även projicerar ner på golvet. Så att om vattenytan är i taket så skulle vi kunna jobba med även också att man får någonting under sig. Kommentera det du sa om föränderlighet och så vidare. Återkoppla till det bara. Så där finns det tankar i alla fall från oss. Jag har inte pratat med dig om det direkt, men du ska ju ändå sluta. Så. Ja, nej, men så, det är ju styrsystem, alltså styra innehållet på ett bra sätt. Och där tittar vi på lösningar som är väldigt, väldigt omfattande. Inte omfattande, men man kan göra, vad ska man säga, man kan göra väldigt mycket med den funktionen. Och det skulle innebära också att man, antingen att man vill ha en just för den dagen ett tema eller vad det nu kan vara. Eller, men också under längre tid. Men även då så att pedagogerna skulle kunna jobba med det innehållet på ett sätt som passar dem. Det skulle kunna vara en utlänningsgrupp som behöver ett visst språk och så vidare. Och kunna styra det genom det här styrsystemet. Och där nosar vi på och har några lösningar på gång som vi är väldigt intresserade av. Så jag tror vi är väldigt, väldigt bra. Snabb fråga. Hur säkrar ni datan? Så att ni kan använda samma data som ni har nu till ett nytt system om 5 eller 7 år? Ja, vi har ju en egen serverhall som vi lagrar i, så att säga. Jag tänker, använder ni liksom standarder eller öppna standarder eller utbytbart mellan systemen? Ja, precis. Ja, allt är enligt standardlösningar. Så vi hittar inte på några egna format, några egna lösningar, om det var det som var frågan. Ja, precis. Ja, så vi säkrar det på så sätt. Så har vi ganska bra kontroll på flödet också i och med att vi har våra egna serverhall som vi kan hantera. Så vi inga försöker undvika molnlösningar så mycket som möjligt. Jesper, hade du nu? Har vi några andra frågor på en gång? Eller ska jag ta mitt frågebatteri här? Ni har pratat om det autentiska. Och jag som egentligen inte är inne på utställningsområdet har ju ungefär 1000 frågor när det gäller om det måste vara autentiskt. Hur har ni resonerat mer kring det? Måste det finnas föremål eller kan det vara helt digitalt och
måste det ge en känsla av autentisk. Och för vem? Är det viktigt för er eller är det viktigt för besökaren eller för båda? Oh, den var många i sig. Alltså, som museimänniska så tycker jag att föremål, alltså de äkta, är viktiga att visa. Och det handlar också, tror jag, för besökaren att vi, om vi tittar på, vi diskuterar lite kring målgrupper, att olika människor vill ha olika saker och en del vill ha de äkta föremålen. Och, men i autentisk så ligger det ju också i att det här ska, vi måste ju vara trovärdiga och ärliga i vad vi berättar. Så att ja, vi vill visa äkta föremål. Vi tänker inte bärga dem, men det finns väldigt många föremål redan som har legat på Östersjöns yta i samlingarna. Så de tar vi fram. Så vi tar fram dem från magasinen. Och sen gäller det ju kring de digitala bilderna eller föremålen vi visar. De måste ju också liksom vara baserat på äkta dokumentation. Så att det inte... Och är det så att vi går in och manipulerar till exempel en fotogrammetri, så måste man vara ärlig och redovisa vad är det som är den äkta dokumentationen och vad är lagret som vi lägger på och bearbetar materialet. Den fotogrammetri som vi visar på Dalarövraket på Bodekull är inte bearbetad än, utan det är verkligen den råa datan från dokumentationen. Om man tittar på den här fotogrammetrin som är gjord av vraket Mars, och man kan se nu när det ligger en dykare som dyker över det här vraket, den är baserad på riktig dokumentation, men där har de bearbetat det vidare sen. Och jag tycker att båda är autentiska. Det är bara viktigt att redovisa vad är det vi har gjort och lagt på för lager. Men nu snurrar jag iväg lite grann. Men jag nej, men det var lite det vi var ute efter. Liksom. Men har ni sett i er målgruppsanalyser att flertalet besökare också tycker det är viktigt? Jag tror, om jag tittar på äventyrarna så tror jag, nu gör jag en liten tolkning här, så tror jag att det spelar inte så stor roll. Bara det är häftigt liksom. Och jag var där och såg det. Medans de bekräftelse, där vill man verkligen veta att det här är det riktiga. Men jag känner, där är jag lite ringrostig på Audience Atlas och de här målgrupperna. Men vi har lite skuggmålgrupper också, där vi har tittat lite grann på framförallt barnfamilj och även specialintresserade. Där vi då vill liksom kunna visa på att de ska kunna få se flera lager av information och kunskap, och där man verkligen kan gå därifrån och säga att jag såg den riktiga trefotsgrytan från Bodekull. Ja, återkopplat till det här, jag tror det är jätteviktigt just den här delen, att man bestämmer sig för vad är det vi vill visa med den här digitala lösningen, och är det en eller en tredje lösning, är det bara eller liksom upplevelse av miljön som en tredje objekt där inte detaljerna är så viktiga, och att man är tydlig med det, precis som du sa, redan i ingång så att säga, så att man förstår det. Men när man bygger upp det där, så tror jag det är väldigt viktigt att ha dem delat upp det så att man förstår skillnaden. Då kan man ju beställa också från en spelleverantör till exempel en 3D-miljö som är rolig spelmiljö så att säga. Men när det gäller fotogrammetrin och det vi pysslar med på myndigheten, då är det mer detalj, det ska vara trovärdigt, det ska vara äkta. Så att, ja. Har övriga panelen några tankar kring det här? Ja, men det finns frågor. Jag har en kommentar. Kiki Eld, Riksantikvarieämbetet. Dels tror jag, när man pratar om målgrupper, att precis som Nina säger, att det finns olika grupper. Och de traditionella museibesökarna, de som har stått ut i alla år med ändringar och förändringar, där finns det de som i grunden verkligen vill se föremål. Och jag tänker också till dagens diskussion om det här fake media och så där. Jag tror att det är jätteviktigt att redovisa vad som är tillägg, vad som bara är fake eller som är effekt. Men det här har vi utgått ifrån. Jag ser det som väldigt, väldigt viktigt att behålla det här förhållandet till
verkligheten även när man gör förhöjd eller virtuell verklighet. Jag kan bara kommentera lite kring det där. Jag håller med. Det, alltså, det här första rummet som jag presenterade under ytan när filmen släcks ner och det här föremålen bakom meshen kommer fram. Det är inget klimatanpassat rum, det rummet. Så då är det ju just, har vi haft en diskussion. Vad är det då för föremål vi ska stoppa in i det här kuriosakabinettet? Och där är det så, vi kommer inte att göra replikor. För att vi tror att det går att visa föremål som är äkta. Men de kanske inte ligger i en samling. Med, eller så ligger de i en samling, men det finns inte så hårda klimatkrav på vissa. Så att där har vi verkligen liksom vi bygger inga modeller av minor. Utan vi försöker hitta minor som vi kan visa utan att det blir hårda klimatkrav på dem. Och där ligger just den här parametern autentiskt. Att det blir inte att skapa en upplevelsemiljö, utan vi är fortfarande det som för mig är ett museum, att vi visar föremålen. Jag backar lite till det där under ytanrummet där. Hur ni har tänkt, för ni sa att filmen skulle gå igång 4 gånger per timme. Ja. Och däremellan skulle det vara det här meshet och montrarna som man skulle kunna se liksom igenom. Sådär. Men upplevelsen, hur har ni tänkt med flödet då, med folk som kommer in? Ska de stå och vänta på att den här drar igång, eller ska man kunna få upplevelsen i alla fall och kunna komma tillbaka? Det finns ju råmanus för själva filmen. Vi räknar på 6-8 minuter lång film. Den ska gå att liksom komma in i när den pågår utan att man liksom tappar något. Men det vi har tittat på, gjorde lite omvärldsbevakning och var ner till Tirpitz i Danmark. Jag vet inte om ni har varit dit, jag skulle rekommendera det annars. Men där hade de att deras immersiva projektion gick igång en gång i halvtimmen. Och där märkte vi att besökarna, att man kanske kom in mitt i. Men sen så, men det här vill jag se igen. Så att det fanns en naturligt flöde bland den publiken att man gick tillbaka för att se den. Men tanken är att du ska då liksom kunna kliva in när helst. Men där finns det i flödet något vi behöver jobba med. Hur ska man informera innan det första rummet vad det är och hur du ska uppleva det på bästa sätt? Bara en kort kommentar från min sida också kring det autentiska, vad det betyder. Följdfrågor skulle ju möjligen kunna vara: behöver ett museum ha en publik för att vara ett museum? Och behöver ett museum ha ett hus för att vara ett museum? Så gudskelov så har vi ju inte bara ett museum på Djurgården. Det finns ju många, och det finns ju en hel del i de flesta andra öar och städer också. Och museiområdet har varit i förändring sedan den allra första början, likväl utställningsmediet. Däremot så, det du nämnde Nina med det trovärdiga, det är någonting, och det vet vi ju att vi uppfattar som människor museer som trovärdiga rum. Så, och det är någonting som förmodligen är anledningen till att det är så galet mycket museer som finns också. Att det är så tacksamt att använda det ordet och begreppet. Och det blir ju också ett ansvar som vi har, vi som jobbar med museer och utställningar, att vårda detta och vårda detta i anslutning till den tid vi lever i också. Och det är därför jag tror att det är så klokt att ni har en utomordentligt intressant målgruppsanalys. Så. Det knepiga dock är ju att ett museum är ju en del i ett livslångt lärande. Så det är ju någonting som man vill återkomma till även i sitt liv. Inte bara att man vill göra ett återbesök, utan det är en plats som man vill se som en del i sin förkovran, del i sitt liv. Jag tror om man ska teoretisera det här, att den fina italienske museologen Massimo Negris ord för detta är väldigt klokt. Han har kallat att museernas långa, långa marsch, the long march, har kommit till, inte ända, men att vi är nu i en plats där vi ska fokusera oss på att göra places for imagination. Alltså där vi lyfter över fokuset på besökarna, där man själv kan föreställa sig, kan fantisera tillsammans med deras mandater. Och behöver vi då ha autentiska föremål? Nja, bör ju rimligen svaret vara. Ibland beroende på vad det är för museum och vad det är för något autentiskt som man vill förmedla, gestalta. Men ibland så behövs ju inte det alls. På samma sätt som vi inte kan ha en sorts museum eller en sorts utställning. Det finns ju inte musik som man ens kan tänka sig går att återskapa alltid. Vi har ju musik som man inte kan faktiskt höra, men det är väl likväl musik.
så tror jag man behöver se på utställningsmakandet och museimakandet, att det är i ständig förändring. Jag ska skjuta in David och det digitala lite. Vad är top of mind? Förlåt. Jag tänkte att, inte att så mycket att jag skulle reflektera, utan jag skulle ställa frågor till er. De är i och för sig ledande. Men ni har ju liksom lite så här, vet du, sjöhistoriska, jag vet inte hur länge det har funnits, men innan ni var födda i alla fall. Det fyllde 80 år. Ja, precis. Vasamuseet är inte riktigt lika gammalt, men det är ändå verkligen, kan man säga, ett museum som är byggt kring ett fysiskt objekt. Det här ska ju inte vara ett rent digitalt museum, men det är ändå ett museum som byggs nu och designas i en tid där samhället är långt mer digitaliserat. Och det förefaller som att det redan i designen liksom har ganska mycket digitalt genererade inslag. Jag har två frågor kring det. Det ena är, har det förändrat hur ni har behövt, så att säga, köpa tjänster externt? Är det andra typer av konsulttjänster ni har liksom upphandlat? Och hur har det förändrat ert sätt att tänka kring er egen, så att säga, kompetenskarta? Var är ni tillräckligt duktiga på digitalt, och vad skulle ni behöva stärka upp för att sen kunna ta hand om det här när det är färdigt? Ska jag svara för bara projektet då, våra konsulter? Vi har ju jätteduktiga utställningsproducenter på utställningsenheten. Däremot så när det här projektet drogs igång så var det relativt bråttom, och också en tid av där vi också fortfarande inte hade satt en omorganisation. Och det gjorde att vi tog in Expology som konsult, som är de upphandlade konsulter för utställningsproduktion som vi har. Så därav blev det den lösningen. Men det innebär inte att vi inte har den kompetensen. Utan det har blivit så bara av massa andra anledningar. Sen vad gäller... Ska jag tolka det som att ni hade kunnat bygga den här in-house? Ja, men om vi hade haft en längre tid för projektet. Men nu så hade vi just spannet 3,5 år. Och då var det så att vi fick gå på den. Och det är ju svårt att säga när man börjar ett sådant projekt vad det ska innehålla och vad för kompetens kommer behövas. Och jag kan hålla med att man skulle klara det, men man kommer ju aldrig ifrån att man behöver externa leverantörer. Men då måste man ju förstå någonstans var går gränsen för vår egen kompetens och vad har vi för resurser. Det är väl det det handlar om. Sen vad jag ser i här då och framåt, så är det ju att den här 3D-världen behöver vi komplettera med leverantörer, tror jag. Förutom det som vi redan kan. Spelvärlden, speldelen, visualisering i 3D-miljö och så vidare, det har vi inte. Och sen har vi alla andra delar som handlar om liksom appar och de här delarna som vi glömmer bort att prata om här nu, för att prata så mycket om 3D. Men alla de bitarna är också viktiga kompetenser som vi måste köpa på stan helt enkelt. Och det ska gärna upphandlas och vara klart. Samordnare av det digitala, vad tänker du, vilka kompetensområden är viktigt att ha? Vad ska man säga, intern utförarkapacitet, och i vilka områden räcker det att kunna vara en god beställare? Just i det här projektet menar du, eller rent generellt? Ja, alltså, ja, just det. Det här projektet, om det är enklare. Ja, men det återspeglar ju verksamheten ganska mycket ändå. Men, och det är ju det, hur kulturerna ser ut på de olika museerna. Man har olika behov naturligtvis. Och Vasamuseet har ett väldigt specifikt behov för att kunna tillgodose det här publiktrycket man har med 80% utländska besökare där man tar betalt och så vidare. Förutsättningarna där är väldigt speciella när det gäller kompetensen för att tillgodose de behoven, och ser annorlunda ut på de andra. Men det handlar väl mer om de kompetenserna som jag faktiskt har pratat om. Och där 3D mycket. Som det handlar om, just i det här fallet. Det flödar från att man faktiskt redan i fält. Ja, men exakt. På det viset. Ja, men det är ju det som man har som grundläggande då. Men vi kan ju inte begära att marinarkeologerna ska sitta och bygga häftiga VR-upplevelser. Ja. Liksom, där går ju gränsen. Däremot så har vi ju den kompetensen in-house, den marinarkeologiska dokumentationen. Där är ju kulturarvsenhetens marinarkeologer är ju otroligt duktiga och har också
kompetensutbildats under de senaste åren med, för att lära sig fotogrammetri under vatten. Så att både Imi Wallin från Finland, som är en av dem som är riktigt duktig på det här och föregångare, och även Lundgren, bröderna Lundgren från Mars, har ju också varit behjälpliga just i att få till det här. Så att den kompetensen besitter vi helt och hållet själva. Och det hade inte varit möjligt att göra det här om vi inte hade den. En annan del som jag kommer på nu, det är ju programmering. Ren programmering och databasutveckling. De tjänsterna köper vi, kommer de att fortsätta göra. Jag slänger in en annan. Hur, klart det är viktigt, men hur har det känts med ledningens stöd? Och har ni behövt utbilda ledningen i det digitala tänket? Ja, det behövs ju, kan vi säga. Det är svårt att få någonting genomfört utan, men har ni behövt jobba för att de ska komma med i den digitala båten, eller är det bara... Digitala båten? Ja, nej, men alltså... Tåget, ni hade ju järnvägsmuseet också. Då slapp jag säga det själv. Nej, men jo, men alltså det är jätteviktigt att tala om nivån på det som man, så att de förstår vad det är de vill göra, så att säga. Det är väldigt vanligt att man har varit någonstans på en föreläsning där det har stått en häftig digital strateg och pratat om saker, liksom, så kommer de tillbaka och säger, men det här vill vi ha, ropar alla på en gång. Och så kan man då liksom försöka lösa det någonstans på golvet. Och det kan bli väldigt svårt. Vi vill ha AR på plan 2, säger vi. Liksom. Och jag tror inte det där är kopplat liksom bara till ledningen. Utan jag tror att det handlar om att i en tid nu när det kommer väldigt mycket nya tekniker. Alltså vi är i början av en kurva och det är liksom intresse och det boostas och det kommer nyheter. Så jag tror att Stefan kan ju det här på en helt annan nivå än vi andra i organisationen. Så det är inte bara till ledningen, utan det är egentligen till alla som kommer och säger så här, fasiken, den där VR, det var ju coolt. Kan vi inte göra det? Så att man liksom försöker att sätta någon grund för, eller bena upp, att det är så här vi behöver tänka kring det hela. Och där tycker jag kanske att våran organisation skulle behöva jobba lite mer med hur vi faktiskt samverkar ut våra olika kompetenser så att man får den kunskapen. Så det, jag tycker det genomsyrar hela myndigheten egentligen. Är du med, David? Är det Jesper någonting också? Jag tänkte hoppa till lite en annan grej som jag noterade när under presentationen. Ni använder termen kundresa, som ju är en väldigt populär term i service design just nu, och design är ju också väldigt hett. Och då pratar ni också om förbesöket och efterbesöket, vilket är typiska termer också inom kundresekartläggning. Men ni pratade inte så mycket om era tankar just om förbesöket och efterbesöket. Hur har ni resonerat kring dessa? Det är lite olika också. Men bara en sån sak som jag satt med att ta fram försäljning av webbbiljetter. Det är inte så rocket science, och det är inte så konstigt, det hör alla. Men vi var inte riktigt förberedda för det. Och där såg man möjligheten. Ja, men nu har ni en kund som sitter här och ska beställa något till det här museet. Ta reda på vad den personen vill göra och vad intressen och var den kommer ifrån. Det här var ju då lite enklare innan GDPR då, men i stort går det ju att ta reda på saker och ting och sen erbjuda det när man kommer fram då som kund, eller vi får inte säga kund riktigt, men besökare. Gästbesökare i livet. Och få det tillgodosett då, det behovet, om man vill naturligtvis. Det är väl en del av det hela. Men jag håller med om att köpa biljetter borde inte vara rocket science, men tyvärr så på en del sajter så krävs det som att man är rocket science för att genomföra köpet. Så det kan låta som en enkel designutmaning, men det är inte i praktik. Jag kan svara för Östersjöns skatter. Där har vi har 2 år kvar, och den liksom strategin kring hur vi ska jobba digitalt, både i kommunikation och i liksom inför och efter besöket, ligger lite efter själva utställningskonceptet. Men min tanke är ju att du ska kunna, precis som att du går in i underytan och får lära dig vad är det jag ska liksom uppleva här idag, så ska du också kunna göra den förberedelsen innan.
att du paketerar olika typer av upplevelser utifrån vilken målgrupp du är eller vilken kultursegment du är. Så att du ska redan innan kunna veta att jag triggas av det här. Och då är det det här jag ska göra när jag kommer. På samma sätt som att du också tar hand om besökaren efteråt. Så att, och då handlar det ju mycket om webb eller andra digitala kanaler där du ska kunna få sån information. Så att de lagren ska vi ju också lägga på i det här projektet. Det har inte jag pratat särskilt mycket om idag, för det har inte heller legat under mitt ansvarsområde. Och sen vad var det med jag tänkte? Nu var det någonting mer, men nu glömde jag bort det. Då tar jag en designfråga till, men som handlar om själva besöket. Jag själv är ju inte alls liksom museiutvecklare, designer, utan har bara jobbat liksom med digitala grejer. Och där gör vi ju väldigt ofta så att vi testar med användare innan produkten är släppt. Det är väldigt riskigt, anser man, inom mjukvaruutveckling att släppa en produkt innan den är testad med användare. Jag vet inte om det är riktigt lika vanligt inom utställningar. Så kommer ni att innan museet öppnar för besökare att faktiskt testa era utställningsupplevelser? Ja, och det här ligger också under Matilda Bengtsson som har pratat mycket om det. Där har vi haft lite så här svårt att hitta, alltså via den här Morris Hargreaves McIntyre och deras kultursegmentering, så Att hitta fokusgrupper har inte varit, liksom, det finns inte på samma sätt. Men det är där vi skulle vilja jobba med. Vi skulle vilja hitta ett gäng äventyrare och testa konceptet. Så både det ligger inne under det här närmsta halvåret. Och också att bygga en del tester av en del av de här idéerna. Så att det är nästa steg här, att vi behöver testa det. Man kan, om ni googlar på Morris Hargreaves McIntyre, så kan man då hitta en sida där man kan då testa vilket kultursegment du är. Så blir du då bekräftelse, gemenskap eller äventyrare, så får ni gärna höra av er till oss. För vi behöver fokusgrupper som vi kan testa det här på. Jesper, har du några lite mer så här utställningstekniska frågor eller tankar? Jag är lite så här nyfiken att prata om det här, hur ni ska trigga med rörelsedäckare och liknande. Ja, just det. Man ska använda den här kanske. Ja, men om vi faller tillbaka till, vad hette det rummet där ni skulle ha Pepper's Ghost-effekt? Resande man. Så hade jag lite tankar och idéer där också. Vi har ju jobbat lite med det förut och testat och utvecklat och sådär. Tillsammans med Gunnar Blomgren från er. Men när jag såg bilden eller det som var, så tänkte jag så här, tillgänglighetsperspektivet också, för att alla olika nivåer liksom på sin längd, ja. Så är det, ja, och när man ska se en sån här Pepper's Ghost effekt, så är det ju en projektion på 45 grader liksom genomskinlig ruta som gör att man kan kalla det hologram, men det är inte riktigt hologram, och det måste man betrakta från en viss liksom, så sitter man i rullstol eller är liten eller kort och sådär, så kan det vara jobbigt. Ja, när vi har haft en workshop en dag tillsammans med konsulter Utopia från Göteborg som tittade på just hela konceptet rum för rum utifrån tillgänglighetsaspekten. Och i Resande man då, så finns det finns också den här, alla som har haft barn, som barnen är i en viss ålder när den här skärbrädan i köket eller köksbordet är väldigt vasst. Och det handlar också om de här montrarna som fanns i gestaltningen. Om de kan hänga så med de hörnen på den nivån. Så att det finns jättemycket kring tillgänglighet som vi har fått en första input på. Och som vi måste nu jobba med hur man ska göra det. Så att det finns otroligt många detaljer. Så att vi har ett koncept och en idé och en vision om hur rummet ska se ut om 2 år. Och nu börjar testfasen, kan man säga. Okej. Okay. En annan grej som jag har tänkt på också, det var, ska ni ha några pedagogledda visningar och sånt? Och hur man då, om det är rörelsedäckare på de här montrarna, så kommer de ju att fladdra framåt och tillbaka och kanske inte visa precis det man vill när man är där. Så det måste man ju kunna styra också. Yes. Det finns mycket med styrning där. Och där ska jag också säga att
De här gruppbesöken och skolvisningar, det, vi behöver jobba med dem, men vi har ett, någonting som verkligen behöver utvecklas där, och det är det här med att vi har 1500 kvadratmeter museum. Så att det finns inte, det kommer inte att finnas en restaurang med lunch och middagsservering. Det finns inte plats för ett sånt kök. Det kommer inte att finnas en garderob för en skolklass eller skolklasser att kunna hänga ryggsäckar och annat. Och det finns ingen sån här lektionssal för att bedriva pedagogisk verksamhet. För vi har helt klart inte ytorna för det. Utan, och det är nästa steg att titta på hur ska vi kunna jobba med grupper. Det alltså, i gestaltningen finns det utrymme för grupper att gå runt i. Men hur tar vi hand om dem innan och efter? Och det finns inte så många toaletter. Och så kommer en buss med 60 personer, så kommer den toakön att bli väldigt lång. Och där har vi bara det problemet att det finns inte. Skulle vi bygga de publika utrymmena för den mängden besökare, då har vi ingen plats för utställningar. Vi har tittat på det där lite i fördelningen. Under sommarmånaderna, det är då det är som mest besökare i det här området. Så där har du liksom en lördag i juli, det är då du kommer ha mycket folk. Under vintern, december, en tisdag, så kanske det är väldigt få. Och då handlar det om att kunna liksom ge en bra besöksupplevelse oavsett ifall det är väldigt mycket folk eller väldigt lite folk i byggnaden. Så att det är avvägningar vi har gjort. Och hur vi ska jobba med de här grupperna inne i museet eller ute i galärvarvsområdet. Eftersom vi har vrak som ligger inte alls särskilt långt från museet. Vi har Vasagropen, vi har vrakkyrkogården vid Skeppsholmen, vi har några nyupptäckta vrak precis där Djurgårdsfärjan kommer in i allmänna gränd. Så där har vi de idéerna. Hur kan man jobba ute i en miljö istället? Kiki först. Också en liten reflektion där, att byggt på erfarenhet att det är ju inte nödvändigt att kunna visa alla utställningar för grupper, utan man gör ett urval där det finns plats, när det finns möjlighet. Så att jag tror absolut att ni hittar det, och att man kan, som du säger, också utnyttja tiden på året eller under dagen när man kanske stänger av vissa, men att, så att det tror jag är fullt möjligt. Bara att jobba fram så. Mattias. Ja, du har nästan, tror jag, besvarat frågan, men jag ställer den ändå. Jag tänker att Östersjön är stor och det är en stor rymd, och det gissningsvis kan finnas mer att upptäcka. Och om det inte finns det, så finns det säkerligen mer kunskap att utvinna ur det där som man redan har hittat. Har ni tänkt att, om vi jämför med Vasamuseet, så är ju inte Vasamuseet bara Vasaskeppet, utan vi har fullt med gallerier och rum, och det finns hemsidor och det finns programverksamhet så, där man kan ladda upplevelsen. Museet med ny kunskap varefter man finner den. Har ni tänkt något rumsligt system för detta? Kommer det finnas plats för tillfälliga utställningar? Kommer ni ha en monter som är tom för framtida? Kommer ni använda hemsidan, appar? Svar ja på allt. vad ska jag säga? Vi har bra kanaler idag för att sprida information när det hittas nya vrak. För det gör marinarkeologerna hela tiden. Så att göra det via andra plattformar och få ut det, det har vi upparbetat. Där har vi nog mer det här, är det Sjöhistoriska museet som ska kommunicera det nyupptäckta vraket Scepter på Skeppsholmen? Eller ska det då bli Östersjöns skatter? Alltså var går gränsen? Hur kommunicerar vi ut det här? Den organisationen och liksom strukturen, den har vi inte riktigt satt ännu. Men om det blir så att ja, men det är Östersjöns skatter som ska kommunicera de här nyupptäckta vraken, så då har vi också en yta uppe på övervåningen som vi kallar, det finns en typ av farkost, en framtidsfarkost man ska kunna gå in i och göra ett dyk ner till en lämning.
som kommer att handla mycket om framtidens museum. Och hur ser det ut? Om vi nu bevarar och säger att samlingen ligger kvar på Östersjöns botten, hur jobbar vi då med Östersjöns miljö och med konservering på plats? Hur bevarar vi saker och ting? Och där finns det också tomma montrar eller ett utrymme där vi har tänkt att man snabbt skulle kunna lägga upp på kanske 1-2 månader liksom information. Så att om man läser i tidningarna, nu har Jim Hansson från Sjöhistoriska museet hittat ytterligare ett vrak. För han, så fort han är ute och dyker så hittar han vrak. Så läser man om det och så sen sjunker det in och sen någon månad senare så kommunicerar man, nu kan ni komma och ta del av mer information kring den här upptäckten. Så att vi har pluttat in det, men det går inte under benämningen yta för tillfällig utställning, utan den ligger liksom integrerad i övervåningen. En snabb fråga, jag vet inte om ni sa det, men hur är uppkomsten till idén och till museet från första början? Varför la man inte det här som ett lager på de andra redan befintliga museerna? Ja, alltså den här är ett uppdrag som kom i våran verksamhetsplanering för år 2016. Då kom det in som ett uppdrag. Och då är det ju, kan man säga, syvende och sist våran överintendent som det kommer ifrån beställningen. Nu är ju han arkeolog. Så jag tror att han ser det jag ser och många andra ser, att det här är så pass unikt så att det klarar att hålla ett eget museum. Men jag kan inte säga exakt hur det uppkom, utan det kom som ett prioriterat uppdrag för myndigheten att jobba. Får jag fråga en till fråga om just Östersjön? Jag tänker att okej, ett gemensamt hav så, men det är också ett konfliktfyllt. Hur långt i samtiden går ni? Man kan tänka sig kanske att det är också en plats där det finns militäranspråk och där det finns problem med fiskekvoter och miljöförstöring och så. Alltså, man kanske har i sin förförståelse av Östersjön när man kommer som besökare till Östersjönskatter. Det kommer upp redan i underytan där havet pratar till besökaren och säger att ni tror att jag har ett bottenlöst hål. Harrison Ford. Precis, om vi får honom då blir jag lycklig. Jag ska bara få honom att prata svenska också. Nej, men så att dumpad senapsgas eller annan utrustning, det kommer in där. Så att miljöaspekten om vad vi har gjort mot Östersjön ur en historisk tillbakablick, den finns med redan från början. Konflikter kommer också tas upp i flera med så det är både havet som löfte och havet och döden. Så alla de aspekterna ligger med. Nu kommer jag inte ihåg mer vad du frågade. Så var det något jag missade eller? Har vi några mer övriga frågor? Ja. Jag är ju så oerhört ortodox och jag tycker ju att ett museum ska ha en samling. Och i det här fallet så uppfattar jag det som att det är de här vraken som ligger på botten som är samlingen. Och då är det ju en intressant aspekt att de ligger på olika territoriala områden. Och man kan börja diskutera ägandet av samlingen. Men det finns ju också nu tankar internationellt med digital eller virtuell repatriering. Och detta är ju också ett sätt där man kan dela en samling mellan olika länder utan att någon har monopol på det. Så det tycker jag låter spännande. Jag ska säga det, bara svara på samling. Alltså, vi är ju statens maritima museer och sen så ingår museerna i den myndigheten. Och då är det så att respektive museum sorterar ingen samlingsenhet under sig. Utan de samlingsenheter vi har sorterar direkt under myndigheten. Så man kan säga att det är som en båt. Där det finns två stora stödavdelningar. Där en är form och innehåll. Där ligger utställningsenheten och samlingsenheterna. De servar sedan in till respektive museum. Och när projekt Östersjöns skatte blir ett museum,
så servar de även oss. Så att på det sättet så kommer vi att ha samlingar, för det finns inom myndigheten. Jag brukar mer bildligt, för att få folk att förstå vad det är vi har i Östersjön, prata om att vi har vår samling på botten. Men om man ska bli så här byråkratiskt och organisatorisk, så finns det samlingar på myndigheten som vi kommer att jobba emot. Har du några fler frågor i panelen? David, har du någonting? Ja. Jo, det handlar kring lite kopplat till vad du nämnde om att med digitalt så kan man ju dela enklare ofta över nätet till exempel. Och jag vet till exempel att Statens Maritima Museer, mycket av era samlingar är publicerade på nätet med den typen av copyright-licenser som gör att man får använda det fritt till exempel i undervisning eller i vissa fall till och med att bygga kommersiella lösningar om en tredje part. Hur är det med det digitala innehållet som ni producerar för den här utställningen, modellerna, filmerna och så vidare? Har ni funderat kring upphovsrätt kring dem? Och för att... Just nu så ser vi dem som arbetsmaterial. Jo, jag menar när ni publicerar. När vi sen... jag slutar ju på torsdag, så jag kan ju säga i princip vad jag vill nu, känner jag. Men alltså, jag får gå in i mig själv då. Alltså, just nu under projektets gång så har vi strikt allt det arbetsmaterial. Vi vill liksom kunna jobba med det här så att det verkligen blir en nyhet när vi öppnar. Men sen ser jag det som att det här är ju ett museum precis som de andra inom myndigheten. Så att jag kan inte se annat än att det är självklart att det blir offentligt på samma sätt som allting annat. Jag vet inte om du tänker något annat, Stefan. Jo, men precis. Och det ska väl ingå i samlingarna på något sätt. Men sen vilka delar som hamnar i samlingarna i den bemärkelsen är just nu lite oklart. En sån här fotogrammetri, 3D-objekt. Liksom. Ja, var hamnar det någonstans? Men sen kommer vi till problematiken att kunna ta hand om det överhuvudtaget. Liksom, och visualisera det sen och visa upp det i samlingarna. Så att, ja, men det är en pågående diskussion allt det där. Jag tar och runda av lite grann. Någon sista fråga? Ja. Hej, Victor heter jag. Jobbar här på ämbetet. Bara en kort fråga. Du nämnde lite inledningsvis att du fick kämpa lite mot den här föreställningen om att det här bara skulle vara ett digitalt museum eller ni inte skulle ha några föremål. Har det varit mycket motstånd när jag jobbat? Nej, utan det har varit mer att vi själva i våran, den förstudie vi gjorde, så, och det kanske säger emot sig själv, men vi skulle ha varit lite tydligare där med vad vi menar med nytänkande lösningar och ny digital teknik. Så att jag tror att vi i början av projektet, för lite mer än ett år sedan, hamnade lite grann i det, liksom bara, vad tänker jag när jag tänker ny digital teknik? Ja, men vi måste testa VR. Så att det är inte så att det var andra, utan det var lite grann vad vi själva orsakade. Och vi gjorde en första test just för att jag var ute efter det där. Liksom, hur ska vi kunna ge den här känslan av viktlöshet och att dyka ner och vara först på ett vrak? Så det vi gjorde förra sommaren, eller förra våren, det var en test tillsammans med Shortcut, filmbolag tror jag att vi tog och åkte ut och dokumenterade ett vrak, och sen så byggde de en 3D-modell och gjorde en VR-dykning på det här vraket som vi lät folk testa förra sommaren. Så att det var, vi liksom satt oss själv lite grann i det spåret, och sen när man väl börjar arbeta med, men vad är det vi egentligen ska göra? Så insåg vi att vi måste liksom bredda den där bilden. Det är klart att vi kanske ska testa VR och AR, men det finns lite mer. Sen har jag varit och tittat, vi var ju i Uppsala och tittade på Visir och vad de har gjort i Uppsala och Gamla Uppsala. Och vi har tittat på lite annat, och jag kan tycka det här när det kommer till vad jag sett hittills i VR, så tycker inte jag riktigt att jag får ut någonting när det är inne i ett museum, utan det passar jättebra för stora miljöer, alltså landskap eller liksom där du ska gå runt. Så att vi hamnar där själva
Och sen har jag liksom fått kämpa mot att få folk att förstå att det är mer också. Det är inte bara ny digital tekniska lösningar utan även annat. Hur kommer ni att mäta och vad är målet? Vad är det som kommer att göra det till en succé? Har ni satt besöksmål eller har ni satt någon annan sorts effektmål? Titta på mig. Ja, det vet jag faktiskt inte. Jag har inte det en klar bild. Jo, alltså det är ju så här att tanken är ju att vi ska ta en entré. Så att ett väldigt tydligt effektmål är ju att vi ska ha 100 000 betalande besökare. Och det handlar om att få en ekonomi så att det går runt. Jag har inte pratat budget alls här. Det är inte liksom mitt intresseområde. Men det finns ju självklart med en budget för vad det här kommer att kosta att göra. Ungefär 80 miljoner har vi räknat det på. Ombyggnad av befintlig lokal och utställningar och allting annat. Sen handlar det om att det ska drifta och det handlar ju om förvaltning som Stefan pratar om. Så att sen finns det ju flera effektmål också, men den kan vi säga ganska tydligt då att vi ett visst antal besökare. Avslutande tankar för? Nu ska vi se vad jag ska börja. Det är så, driftarna och förvaltarna tar det här efter. Nu förstår jag att Matilda, om han varit inblandad, det är nästan de som har skapat allt det här eller, från första början. Och de har ju liksom problematiken med att få ankrade i organisationen och med de som ska jobba med det vidare och förvalta det. Och så här förstår jag att det blir såklart en problematik. Jag vet inte vad ni har tänkt där. Men annars så skulle jag vilja i alla fall ge tummen upp för att ni har backat. Och den teknik som ni har visat idag är ju inte ny teknik som jag har varit inne på själv. Men den är väl beprövad och fungerar. Och att man i mångt och mycket ofta gör så. Man kan testa VR och AR och grejer. Men de är ju inte riktigt där än. Och man skapar en upplevelse för sig själv. Och ett museibesök kanske man vill dela med andra. Eller liksom få olika synpunkter och input och sådär. Så, och det kräver en administrativ folk. Eller vad ska man säga? Liksom en reception som lånar ut de här glasögonen. En del blir illamående och sådana grejer. Så det, men alla pratar om sådär, ny teknik, VR, babababab. Så kan man göra så jättemycket med bara nya tankar och nytt innehåll med det som redan finns. Ja, det var nog bara det som jag skulle säga som avslutning. Nej, men jag kan avsluta med det som jag inledningsvis superkort reflekterade kring. Att om nu utställningar är multisensibla i sin grund så vi mixar olika typer av sprattel i våra synapser så är ju också museer hybrider och det ska bli jättespännande att se de kommande åren, kanske framförallt efter att ni har öppnat, hur detta påverkar museibranschen. Så jag vill också ge tummen upp och en applåd och hoppas att det kommer att gå bra fram tills öppning. Någon som har något? Nej? Tycker vi avslutar. Mattias, ska du berätta lite snabbt vad som händer efter lunch? Vi samlas kvart över ett nere i receptionen, den tidigare receptionen, för att jobba vidare på inslagen väg via Östersjöns skatter, fast med en liten annan dräkt som vi berättar mer om då. Men nu är det lunch tror jag. Tusen tack för en intressant presentation och tankar. Tackar.